många som är ska till Viktor att gå och rösta, som vi försöker prata med. Jan Eliasson är här och ska börja trotsa nu. Vi har demokratiambassadör som är ute och uppmanar människor att gå och rösta och använda sin rätt. Vi kommer fortsätta dela ut fruktpåsar ut på bussarna. Vi kommer på olika sätt möta människor. Och det, ja, det känns bra. Jag är väldigt taggad och peppad just nu.